Hej, vad roligt att ni är intresserade av konceptutveckling, event och besöksnäring. Jag heter Kat och idag har jag med mig Elinor. Elinor, vad har du för koppling till utbildningen? Jag gick konceptutvecklarutbildningen från hösten 2019 och tog examen våren 2021. Så det är den kopplingen jag har. Ja, varför tycker du att man ska söka utbildningen? Framförallt, det är ju en väldigt rolig och kreativ utbildning skulle jag säga. Samtidigt som den känns väldigt relevant och man lär sig väldigt mycket. Det är ju väldigt många olika kurser. Uppskattar jag väldigt mycket den här liksom entreprenöriella pedagogiken som UHM har. Som gör att undervisningen blir väldigt konkret och väldigt liksom nära kopplat till yrkeslivet eller arbetslivet. Lärarna kommer liksom från branschen och man jobbar med konkreta case. Det känns relevant och konkret samtidigt som den är rolig och kreativ och man lär sig mycket. Ja, men precis. Lärarna är ju hämtade från näringslivet. Och det betyder att de inte är pedagogiskt skolade utan de är ju faktiskt här och undervisar i de ämnena som de faktiskt arbetar med idag. Vad gör en konceptutvecklare? Ja, det är ju en bra fråga. Jag skulle säga att en konceptutvecklare kan göra lite olika saker beroende på var den jobbar. Jag jobbar ju som konceptutvecklare på Visit Halland inom besöksnäringen. Och det jag gör, det är att jag jobbar med att ta fram förslag på utvecklingsinsatser inom olika områden eller ta fram förslag på konceptualisering och sådär. Och det här, det gör jag då, det grundar sig ju då på olika analyser som jag genomför. Ofta ser vi sådana här nulägesanalyser där man tittar på omvärld och trender, konkurrenter, man tittar på marknadsbehov, målgrupper. Och sen så möter man det här då i en analys kan man säga och ta fram då liksom utvecklingsinsatser baserat på det. Ja, men precis, nulägesanalyser och de bitarna, det gör man ju mycket eller ganska tidigt i utbildningen under kursen affärsmannaskap. Så vi har lite sådana här grundläggande kurser som förekommer lite i våra andra utbildningar också. Och det är affärsmannaskap och det är affärsekonomi, projektledning. Men vi har ju också LIA:n som också finns i samtliga IO-utbildningar. Hur upplevde du din LIA och vad gjorde du LIA någonstans? Vi hade ju två LIA-perioder. Och den första LIA:n, den var i mars 2020 tror jag. Eller om det var slutet på mars. Det var precis när pandemin slog till. Så att jag fick väldigt hastigt byta min LIA. Men hamnade på ett jättespännande företag som heter Visit North. Som jobbar med online-bokningstjänster inom besöksnäringen kan man säga. Och där jobbar jag lite med marknadsföring, affärsutveckling och sådär. Min andra LIA hade jag på Destination Halmstad. Hjälpte jag väl till lite grann med konceptutveckling kan man säga, destinationsutveckling och fick ett särskilt projekt då som jag jobbade med att göra en förstudie på och nulägesanalys. Vad var kursen LIA i sig, vad var det bästa med den kursen tycker du? Det var ju LIA:n som gav mig mitt jobb. Så det var ju väldigt positivt. Man får ju väldigt mycket kontakter från LIA:n ofta. Så det är ju väldigt positivt, men det är också bra att man får lov att komma ut i näringslivet. Man får testa olika branscher eller yrken, man får testa olika arbetsuppgifter och se vad man själv tycker är roligt kanske och vad man är bra på. Så att det är både kontakterna men också det här att man får liksom lov att omsätta sin kunskap lite grann i handling kan man säga. Du nämnde att du jobbar som konceptutvecklare idag. Har du någon aning om vad dina klasskompisar jobbar med? Jo, men jag har väl lite koll på dem. Det har jag allt. Och det är ganska olika. Men det är ju några som jobbar inom eventbranschen. Några jobbar med mässor och konferenser. En hel del jobbar väl med försäljning och marknadsföring skulle jag säga. Och sen är det väl några som jobbar som jag på destinationsbolag också. Sen har jag inte stenkoll på alla, men det är ganska spridda skurar faktiskt. Har du någon kontakt med dina gamla klasskamrater idag?
Jo, men lite grann har jag faktiskt. Vi var ett gäng som skrev examensarbete tillsammans, som träffas lite då och då. Och vi har väl lite workation tillsammans där vi umgås och bollar liksom jobbidéer och sådär. Så det är väldigt kul. Varför tycker du att man ska välja IHM? IHM är ju en väldigt bra skola, och jag valde ju IHM för att innan jag började där så hade jag en väldigt bra uppfattning om IHM, och jag lockades väldigt mycket av utbildningen. Men allt det som jag liksom tänkte innan jag började plugga, det visade sig också vara sant när jag började läsa. Det känns som att dels det jag var inne på tidigare, att de har en väldigt bra pedagogik. Och sen att det är fina lokaler, det känns som att de bryr sig om studenterna, det är liksom engagerad personal och jättebra lärare och sådär. Så det finns många, många skäl. Mm. Ja, vi vill tacka så mycket för att ni har lyssnat på oss idag, och vi hoppas att vi har svarat på några av era frågor som ni hade. Vill ni veta mer så kan ni gå in här och läsa mer. Och så hoppas jag att vi får se er på IHM i framtiden.